Hörrni, hjärtligt välkomna till denna 24:e uppesittarkväll tillsammans med Bingolotto. It's the most wonderful time of the year. Every much with some towing and hearts will be glowing when love comes on me. Per, hur är det med julkänslan? Ja, men det är bra. Alltså, vi är ju i rimstugan här och det känns ju väldigt laddat. Jag har redan börjat fått ett flow här alltså. Så jag sitter och skriver för fullt. Jag har eventuellt ett rim på gång. Han har skrivit ner allt du har sagt så här. Ja. Är det julkalender i den här koftan eller är det på riktigt? Du menar om den här koftan är på riktigt? Det är en kirstag som har kräkts på den. Och då blir det så här. Och då blir det så här. Ja, precis. Vet du vad? Lisa? Nej. Du har vunnit en bil. Lisa? Ja? Lisa? Ja? Du har vunnit en bil för 245 000. 248 000 till och med. $225,000 är den värd. Och där kom tv-signalen här till dig. Sex har du. Jag tar nummer ett. Du tar nummer ett. Det ska stå så snö, 1, 2, 3 när jag rycker nu. Klara, ja. Färdiga, Voko! Voko! Grym! Bilen 248 000 kronor, 50 000 kronor kontanter. Du får en resa för 35 000 kronor också och 100 Sverigelotter. Oj! Bert? Ja. Föga förvånande så är det Volkswagen Golf som du tar direkt. Oh, nej men, hörde du, Anneli? Jag säger bara grattis, du har vunnit en bil! Va? Per, vad duktig du är! Margareta. Hej Margareta. I Arvidsjaur. Ja, du, vet du vad det här gäller, det här samtalet? Ja, jag blir chockad. Jag har inte sagt vad det gäller än. Det gäller en elräkning som är obetald. Jag kollar här, nu står jag på tv. Ja. Åh, jag blir chockad. Du är chockad. Du kommer att ha råd att betala den där elräkningen och väldigt många räkningar framöver, för då blir vi miljonär, Margareta! Margareta Pettersson i Arvidsjaur! På helga natt, du frälsning åt oss gav. Gone.